Sveriges nuvarande justitieminister är inte jurist. Vi hade tidigare en advokat som justitieminister, Thomas Bodström. Det där diskuteras ganska ofta och jag har reflekterat över att det är vissa poster inom politiken där man förväntar sig av olika skäl att personen inte bara ska vara politiker utan också expert på det området. Kulturpolitiken är också ett sånt att man förväntar sig att man ska ha en kulturpolitiker med särskild kunskap om kulturen. Och intuitivt så låter ju det där ganska rimligt. Men man kan faktiskt problematisera det eftersom demokrati handlar om, är ju motsatsen egentligen till expertstyre. Och det är inte politikernas roll utan det är ju att stå för vissa värderingar och peka på inriktningen. Men hur ser du själv på den här frågan? Är det bättre eller sämre om en justitieminister är jurist? Och hur svårt är det för en person som inte är jurist att gå in i justitiedepartementet? Det är nog både fördelar och nackdelar med att vara jurist eller att vara icke-jurist. Fördelarna att vara justitieminister och inte vara jurist föreställer jag mig att man fastnar inte så lätt i tekniska detaljer utan man ser mer till vad leder systemet rent politiskt till, för det är ju det som en minister ska kontrollera. Så och man hänger inte upp sig på all den kunskap man har med sig från universitetet och det praktiska yrkeslivet som jurist, vilket innefattar vissa värderingar som kan vara låsande, hämmande rent av. Så att det är väl en fördel. En nackdel är att man kanske inte är fostrad i den här rättssäkerhetsskolan som man bör vara som jurist. Där såg vi ju ett klavertramp av justitieministern för inte så länge sedan. Hon talade om att skicka färgade kuvert till de som ännu inte var dömda för att märka ut dem. Det den som är ju juridiskt skolad och behärskar rättssäkerhetsfrågorna förstår ju att så kan man bara inte göra. En sån groda gör inte en skolad jurist. Men som sagt, det är plus och minus.